Good morning. Morning. Everything okay? Yeah. Long drive? Long drive. 19 hours. 19 hours. This is your breakfast. Yeah. But it's the last day. Yep. Oh. Of course, I'm driving tomorrow, but kind of crazy. So you changed the rockers for every drive? Yeah. These are steel ones and we're racing with aluminium ones. Okay. I think I see why. Yeah, I know that you know. It's a very beautiful build. Thank you. Now it's quite dirty, but yep. Wish you all the luck. Thank you. Thank you. Thank you.
Jag har varit jättejobbigt liksom, såhär, fan att vi inte lyckades, vi hade ju en sorg. Nej, sådär, nu har vi kämpat så, jag har blivit ärligt att rösta bort mig. Nej, jag Han fick en tror jag. Hallå! Vi ner oss lite här, va? Hej Robban, har du sovit gott? Som tusan. Du sover fint? Jag sover som en stock. Du sover alltså i tält? Nej, husbil. Husbil? Ja. Så gött, så gött. Jag har ju sån tur då, så att jag har ju min fina chaufför här som har bjudit mig på hotell då. Ja, det ser jag. Och det får man ju liksom, det är som att... Åh! Men då sa han att jag, sa, jag vill bo i tält, jag vill bo i tält. Nej, du ska inte bo i tält. Ska du vara fräsch imorgon, då ska du bo på hotell. Och så dina kompisar är inte bra för dig, sa Johan. Det vet du. Men... och så kommer Bondesson. Och då fick han bo i hotell. Ja, det är klart. Men det ser över den här. Eller tre. Ska man så då blir det B1 bra och B2 och så Björn. Ja, visst. Ja. Nummer B3 är även kallad nu. Och en segtransport, eller? Nej. Nej, ni delar upp det lite antar jag. Nej. Nej. Nej, nej, nej. Ni kör det hela? Ja, ja. Ja. Ja, ja. Vi marschar ju... Jag ser den där, de där skyltarna som en rekommendation. Och sen lägger du på lite? Ja, ja. Det är moms och det är skatt. Jag hittar era liknelser i varandra, att ni tycker att det är bara rekommendationer med skyltar. Ja. Ni vill ha fina, snabba, fresiga transporter. Ja. Men på 100-vägarna, eller 110-vägarna, sen när vi åkte då, lite vägarna jag känner till. Så då liksom det blev sån här warp speed, precis vid 106. Då försvann alla vibrationerna. Jaha, ja, men då måste man ju ligga över 106. Nej, nej, precis på 106. Jaha, exakt på 106. Exakt på 106. Ja, okay. Går du över dit, ja, då börjar ja, någon annat. Och det är liksom... som en analog farthållare man då. Ja, akustiskt. Ja, till den trevliga publik som redan har kommit så här till hotell på dagens schema lite kort så här att klockan 1:30 så har vi förmöte här på Slottsplattan och sen så har vi som stora mappen i gjorde jag ju där också så försvann alla de här nedsänkningarna, det gav bara runt.
går i mål på 577 i Ögeman. Let's go!
sitter bara och fikar när dagens näst snabbaste tid går iväg. Forsplan. Som är högerbanan i färdriktning. Andreas Nixö högerbanan, Kim Zetterlund vänsterbanan. Det är väldigt tyst om den här frågan. Jag toppar allting i matchportat. Men liksom, det där är ju raggarprylar. Ja, och dubbelturbo. Toppen så var den bara bakhjulsdriven, men nu är fyrhjulsdriften i. Nu ska vi se, och det kanske finns en annan växel till kvar i bilen. Har du fick till en bil eller käppat våra vänner? Nej, det var bara tre utav rätt många. Och vet du hur man näckar till det då? Nej. Nyladad dator och sitta blippad som en låre. Och han är BJP-Rex som är Peter Björk. Han är rätt vass på där och han säger att Ja. Snart är de i steg bägge två. Där är de i steg. Jajamän!
Thank you.
då har vi Sören Jensen i vänsterbanan mot Daniel Håhenström. Jag försöker räkna lite grann. Hårdast och hårda. Japp. Yes!
Nu är det spännande.
Det är bara att